Hej och välkommen till den här lilla instruktionsfilmen som handlar om ljudinspelaren. Det kan ju till exempel vara så att man jobbar i engelska och man vill att eleverna ska lämna in sitt lilla arbete som de har gjort i form av ljudfil istället. Där man också kan se deras uttal och sådär. Och vi ska nu gå in då i arkiv här och då lägga det som ett dokument. Så att vi väljer nytt dokument här. Och här kan vi då välja det som heter spela in ljudfil. Klicka i den. Naturligtvis måste vi också lägga till ett titel här. Frontes ljudproff spelar alldeles utmärkt. Och sen sparar vi den. Så. Och sen får vi då fram här en röd knapp och det är den som man trycker på. Och jag tror att det här kommer bli lite svårt när vi ska använda båda två så att jag kommer inte kunna visa det här. Men man trycker helt enkelt på den där. Vi gör sådär i varje fall, ser ändå om det funkar. Och sen trycker vi på spara. Och här ser vi då att då har den dykt upp här i vårt arkiv och för att lyssna på den så trycker man helt enkelt sådär. Ja, det är hela hemligheten med ljudinspelaren. Lycka till!